Hej Jakob, jag såg en ekorre på väg till skolan som överkörde av en bil och var alldeles platt. Vad håller du på med? Jag försöker lära mig alla huvudstäderna. Men det är omöjligt, helt omöjligt. Du är för spänd, gräshoppan. Andas djupt. In, ut. In, ut. Och nu, lilla syrsan, koncentrera dig. Säg vilka huvudstäder du kommer ihåg. Ingen alls. Jag kommer inte ihåg en enda än. God morgon, barn. Du är körd. Då så, era patetiska maskar. Försök att väcka era små hjärnor till vårt dagliga förhör på huvudstäder. Jakob 2-2? Ja, fröken. Vad heter huvudstäderna i Irland, Bulgarien och Kuba? Jag vet inte. Tiden är ute, 2-2. Inte bra. Det där var 44:e gången i år. Ni vet väl vad det betyder allihop. Kvarsittning. Äntligen ett rätt svar. Jakob 2-2 och snillen som vinner av Mordecai Richler. Varför hackar hon alltid på mig för? Hon känner din rädsla. Plus att hon vet att du inte kan svaren. Ja, jag ska visa henne. Jag ska greja alla rätt. Ska du lära dig alla huvudstäder? Skärp dig, det är omöjligt. För att överlista Sviskomberg måste jag tänka som Sviskomberg. Till exempel, hur väljer hon vilka länder hon ska fråga om? Stå still! Irland, Bulgarien och Kuba. Jag vet inte. Hon tittar väl på kartan och tar något på måfå. Hon tittar inte på kartan. Aj! Hon har någon del av tidningen gömd i sin bok. Jag såg den när jag var framme vid tavlan. Det här måste vi absolut gå till botten med. Helt otroligt. Inget försvar. Inget försvar alls. Fröken Sviskomberg! Fröken Sviskomberg! Vad är det, Wilford? Om ett tåg lämnar station A och åker västerut i 8 km i timmen och ett annat tåg lämnar station B 200 km därifrån i en fart av 100 km i timmen och båda startar samtidigt på samma spår klockan 12 på tisdag natt och de äter lasagne på det första tåget men får slut på vitlöksbröd, var då lokföraren för färg på skorna? Vad är det där för matematikproblem? Det är ett skämt. Fattar du? Det är du som ska fatta en sak. Rätt kul, va? Hej då! Hon läser sportsidorna och ringar in hockeyresultaten. Otroligt! Är Sviskomberg hockeyintresserad? Resultaten var 8-2, 2-6, 4-5. Hur får de fram länder utav det? Siffror! Som en kod! Renée, slå upp listan på länder.
Vilka länder har nummer 82, 26 och 45? Irland, Bulgarien, Kuba. Länderna i dagens förhör. Det är dags för hem. Var hälsade. Det här är dagen då jag ska klara huvudstadsförhöret. Jag trodde när jag ser det. Det är vattentätt. Dagens resultat är 1-2, 5-4 och 3-2. Australien, Danmark och Burkina Faso. Huvudstäderna heter Canberra, Köpenhamn och Ouagadougou. Ouagadougou? Jakob 2-2. Ja, fröken. Ja, fröken. Vad heter huvudstäderna i Australien, Danmark och Burkina Faso? Det är väl Canberra, Köpenhamn och, får se nu, Ouagadougou. Det är rätt! Det är han! Han är ett geni! Det var inte så märkvärdigt. Inte så märkvärdigt? Ingen har någonsin klarat Sviskombergs huvudstadsförhör. Aldrig. Kan jag få din autograf? Det kan du väl. Oh boy, han är så söt! Jakob här är flickvän. Eller gav. Nå, vem var det nu som klarade ditt huvudstadsförhör till slut? Den här, han dubbelsnackar. Är du säker på det? Visst, bara en ytterst driven lärare som jag kunde ha format hans ynkliga hjärna till något mindre ynklig hjärna. Ja, han kanske kan bli något för snillen som vinner någon gång. Apropå det, vårt lag ska vinna imorgon. Jag tänker köpa en munkbaksmaskin för prispengarna. Tänk dig ett aldrig sinande förråd av små munkar här på mina fingrar, dag och natt. Raring. Jag menar, det låter så rart när du pratar om det. Vi ska vinna pengarna åt dig, rektor Isterbuk, jag lovar. Han sa att du var något för snillen som vinner. Ja, i snillen som vinner. Jo, där vore något det. Men snillen som vinner är jättekul. Vi tävlar mot alla skolorna här i stan. Och sen i regionfinalerna så får vi vara med i tv. Men du är bra på sånt där, Vilford. Jag skulle aldrig klara det. Dessutom så har ni redan en geografiexpert där borta. Pakistan, Palau, Papua Nya Guinea, Panama, Paraguay, Peru, Filippinerna, Polen, Portugal! Att svara på frågor inför så många människor. Jag fattar inte om ni klarar det. Man måste förbereda sig, gräshoppan. Englands kungar och drottningar på 1900-talet. Drottning Victoria, Edvard den sjunde, George den femte, Edvard den åttonde, George den sjätte och hennes höghet drottning Elisabeth den andra. Du kan verkligen din historia. Timbuk. Hans hjärna har rakat upp sig. Pass upp! Det är Istanbul, inte Konstantinopel. Just det, Istanbul, inte Konstantinopel. Den här pojkens hjärna är totalt utbränd. Inga frågesporter på minst 3 veckor. Men han är kapten för vårt snillen som vinner lag. Han skulle ju vinna en munkbakmaskin åt mig imorgon. Ja, vi har ju alltid... 2-2. Sluta gå efter mig hela tiden. Uppfattat, kapten. Jag är inte er kapten. Och vem är hon där bakom? Det här och tappre ledare är Melinda Green, multiplikationsmaskinen. Den tredje medlemmen i vårt snillen som vinner lag. 27 gånger 43 är 3311. 603 dividerat... Okej. Jag förstår. Men jag är inte er tappre ledare. Geografiexperten är alltid ledare.
Och jag och Melinda är alltid de som hänger på. Och nu är det dig vi hänger på. Skulle inte tro det. Hej då. Vi följer dig imorgon, överbefälhavare. Kvadratroten nu 529 är 23. Vad har jag gett mig in i nu? Hej, jag ju. Grattis, älskling. Va? Vad menar du? Fröken Sviskonberg ringde. Vi visste inte ens att du satsade på att komma med. Bra jobbat, Jakob. Du följer i mina upphöjda fotsteg. Det här måste vi fira. Vad de flesta inte fattar är att snillen som vinner inte bara handlar om intelligens. Men... utan om nerver också. Alltihop är ett stort... Så, vad har du för ämne? Geografi. Geografi? Ja. Geografi var väl det sista ämne jag trodde du skulle välja. Du har ju alltid avskytt de där förhören. Nåja, den här kanske kan vara till hjälp. Det är min pålitliga gamla världsatlas. Här har du allt du behöver veta. Finns det en lista på alla länder och huvudstäder? Ja visst, här. Det är några sidor. Sliten med hälsan. Du verkar inte särskilt glad över att vara med i laget. Jag är en bluff, en stor bluff. Jag kunde egentligen inte de där städerna i Sviskonbergs förhör. Jag listade bara ut hennes system. Och nu tror hon att jag är ett geni. Du kan väl säga som det är. Aldrig! Hon är för läskig. Jag är så körd. Jag är så körd. Du har fortfarande kvällen på dig. Men jag är bra på att memorera saker. Jag har försökt. Jag lär mig aldrig. Vi lär oss på olika sätt, hjärtat. Du lär dig genom att göra saker. Göra? Du menar att om jag gör det så skulle jag komma ihåg det? Ja, ungefär så. Men hur gör man huvudstaden i Egypten är Kairo? Kairo? Kairo. Bravo. Jamaica, Kingston. Jag hälsar på kungen i Kingston. Belgiens huvudstad heter Bryssel. Och där äter jag brysselkål. Blä. Jag tror du börjar förstå. Jag tror jag börjar förstå. Indonesien. Jag läser en karta över Jakarta. I Italien skriver jag en roman i Rom. I Libyen trippar jag i Tripoli. Wow! I Ryssland äter jag mos i Moskva. Jag köper bärnsten i Schweiz. Klappar en katt i Kathmandu. Träffar Sofia i Bulgarien. Jaha, då var vi framme. Va? Vad är det här för skola? Det här är ingen skola. Pappa, var är vi? Vad tror du, snille man? Vi är vid tv-studion. Men jag trodde att det skulle vara en skola. Det brukar det vara också. Men regionsfinalerna sänds alltid på tv. Regionfinaler? Regionfinaler? Jaha, du ska vara med i tv. TV, TV, TV. Kapten 2 5 minuter till sändning. Kan den här dagen bli värre än så här? 2-2. Jag har bestämt träff lite senare idag med en stor hög med prispengar. Tänk på munkarna, unge man. Fröken Sviskonberg? Ja? Jag kunde egentligen inte... Vad vill du? Jag kunde egentligen inte svaren. Jag kom på ditt system med hockeyresultaten. Står du här och säger att du egentligen inte klarade förhöret? Då är jag fortfarande oslagen. Ingen slår Sviskonberg! Jag borde inte vara med här. Du måste och du ska vinna. Rektor Easterbuck litar på dig.
Kan behöver sina munkar. Munkar? Tävlande, inta era platser. 98 gånger 100 är 9800. Melinda! Ero! Du kan inte stoppa henne förrän hon är färdig. 99 gånger 100 är 9900. 100 gånger 100 är 10 000. Hon är färdig. Tävlande, inta era platser. Lagkram! Jag tycker lagkramen är en jättefin tradition. Välkommen till Snillen som vinner, där stans klyftigaste elever tävlar om pengar, pengar, pengar! Ja, pengar! Dagens utmanare är Dreary Meadows Elementary School. Och de möter de trefaldiga nationella mästarna, en oslagna. Mina damer och herrar, här är Eglinton Middle School. Inte Eglinton! En snabb genomgång av reglerna. I första omgången är frågorna öppna för alla. Den som först... Vänta på frågorna, Dreary Meadows. Varje tävlande svarar på frågor i hans eller hennes... 68! Jag minns inte att jag ställt någon fråga, och även om jag gjort det... Fel! Minus 50 dollar för Dreary Meadows innan spelet ens har börjat. Bara lugn, Jakob. Nog pratat, nu spelar vi! När hade Ming-dynastin sin början? 1368 efter Kristus. Och nu dags för sista omgången. Jag tänker fråga Dreary Meadows kapten tre frågor. Om han svarar rätt på alla tre vinner hans lag. Om inte behåller Eglinton mästartiteln. Vad heter huvudstaden i Finland? Kom igen, Jakob. Du kan det här. Åh, alla vet vad huvudstaden i Finland heter. Jaså? Vad heter den då? Ja, titta på tävlingen. Kan jag få stå upp? Får jag det? Antar det. Varsågod. Jag forsar ner för Helsingfors. Det är rätt. Bra! Jag visste att han kunde. Helsingfors, visste jag väl. Andra frågan. Vad heter huvudstaden i Senegal? Dakar! Rätt igen! Ja! Snyggt! Ja! Och nu står vi inför avgörandet. Den sista frågan lyder: vad heter den längsta floden i Europa? Jag har inte lärt mig floderna. Han har inte lärt sig floderna. Nå? Jag vet inte. Tävlingen är avgjord. Vinnare, obesegrade regionmästare för 8 året i rad, Eglinton Middle School. Vi är väldigt stolta över dig. Du var helt fantastisk. Tack, mamma. Jag kunde inte ha gjort det bättre själv. Tack. Det är så grymt. Det är så grymt. Mina munkar. Du gjorde förvånansvärt bra ifrån dig. Att det skulle sluta så här. Jag är imponerad, 2-2. Oh, tack.
Jag är verkligen ledsen. 49, 53, 17. Hon mår bättre om en timme eller två. 19, 76, ingen fara och du 45, upphöjde. 68. Glöm bara inte att kaptenen alltid köper pizza. Eller kaptenens pappa. Jakob, vänta. Ditt uppträdande var så... så ovanligt, så vi tänkte höra... Välkomna till Snillen som vinner, där vi får se Montreals toppelever tävla om stora priser. 1368 efter Kristus. Här får ni träffa de smartaste snillena och de knasigaste. Helsingfors! Just det! Ni träffar dem här i Snillen som vinner! Ska de visa det där innan varje program, Jakob? Japp. De där små tjejerna kommer ändå vilja ha din autograf, kapten. Du kan sluta kalla mig kapten nu. Ers allsmäktige överboss? Nej. Högsta hönset? Nej. Greve Adeläder? Nej. Hövding höjdare? Nej. Storförsten av storslagenhet? Nej. Att memorera saker är inte lätt. Men det finns knep för att göra det lättare. Som att titta på ett nytt ord. På de första bokstäverna i de ord man vill komma ihåg. Det kallas akronym. Regnbågens färger är ROG, G, BIV. ROG, röd, orange, gul. G, grön. BIV, blå, indigo, violett. Enkelt. Eller så kan man bilda en mening med de ord som börjar på första bokstaven av det man vill komma ihåg. Till exempel, de fem noterna på notlinjerna här kan bli en god häst dra fort. N, E, god, G, häst, O, dra, D, fort, F. Med de här knepen kan det faktiskt bli kul att plugga in saker. Om jag nu bara kunde komma ihåg om jag tar mig hem igen.